Avsikten är att vi ska starta ett tillfälligt boende i Blinkarp. Det är alltså så att det kommer rätt många asylsökande just nu, och det gör att vi har inte tillräckligt med lägenheter att placera de här asylsökande människorna i. Och av den anledningen så behöver vi skaffa mer tillfälliga boenden då över en övergångsperiod för att tillgodose det här behovet. Hur ser planerna ut här nu då? Ja, just nu är det så att det ska göras först en genomgång av brandskyddet. Attendo kommer göra det med kommunen då, brandskyddsingenjören där. Så vi väntar väl på att man kommer att ha den processen färdig, och får vi klartecken där då kör vi igång då.